Hjertelig velkommen. Skal du være som er med oss denne veckan också kanske? Du kanske har hört oss många gånger. Eller är det bland de första gångerna så känner alla välkommen till vår sångsamling den här veckan. Och vi ska faktiskt börja med att sjunga en kör ur en sång som vi kommer att sjunga lite längre fram i det här programmet. För den har liksom att göra med vårt tema. Men vi ska börja med den. Men känn dig varmt välkommen och hoppas att det är sånger som du ska känna igen så du kan sjunga med i några utav de här sångerna. Och lyssna till de bibelord vi ska läsa också utifrån tema. Men vi börjar med den här kören, Till himmelen jag går. Aldrig nog tacka dig för detta stora under. Och särskilt i dessa tider när mörkret slår över hela världen, Jesus, med krig och elände och allt fruktansvärt som kan hända. Men då har du sagt att när allt detta börjar hända, då ska vi lyfta blicken. Så hjälp oss att lyfta blicken, för det är en profetisk tid. Profetian går snart i uppfyllelse. Och vi är tacksamma för dig. Men vi ber Herre att du sänder ut ännu fler profeter. Till varning för alla människor. Vilken tid som är nu, Jesus. Hjälp oss att hålla fast vid dig, Jesus. Det är bara du, Jesus, som kan rädda oss. Och det är vi tacksamma för. Tack Herre att vi också får stå här på ett enkelt sätt och framföra ditt evangelium. Tack Jesus, vi är tacksamma för dig Jesus. Vi är så tacksamma för dig. Och Herre, vi vill att du välsignar dem som ser dig också och förstår att tiden är snart slut. Det gäller att ta emot ditt erbjudande nu, fort. Så känner vi det och har förstått det, Jesus. Att det välsignar oss som står här också. Ge oss kraft och mod att framföra det vi vet, Jesus. Och Herre, du har sagt att vi ska välsigna ditt folk och ditt land. Och vi gör det, även om det tycker att det är konstigt. Vi välsignar Israel genom ditt namn och ditt ord, Jesus. Och vi välsignar din ögonsten, Jesus, judarna. Och vi välsignar Jerusalem, din stad, Jesus, och fyll den med din frid och barmhärtighet, Jesus. Tack, Herre, att du är med oss idag. Överlämna oss helt i dina händer. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen.
Ja, vårt tema för den här samlingen är precis som vi sjöng i kören. Till himmelen jag går, dit synden aldrig når. Och vi är så tacksamma för att vi har ett sånt hopp. Särskilt i en sån här orolig tid. Tänk att få förmedla det här hoppet också. Det är vår glädje att vi har fått den här möjligheten. Och vi önskar att du som ska följa med oss den här gången ska känna dig uppmuntrad. Om du har redan det här hoppet, att du vet vart du är på väg någonstans, då ska du verkligen känna den här glädjen och uppmuntran strömma till dig genom både sånger och bibelord. Och du som lyssnar och kanske kände, jag vet inte riktigt hur jag har det, jag har inte tänkt på det där så mycket. Då önskar vi att det här ska verkligen bli en stund och du liksom förstår, men tänk att det är för mig också. Jag kan också få ta emot det här erbjudandet. Det är det som är vår önskan med våra sångsamlingar. Och nu ska vi fortsätta att sjunga en sång som är så fin. Det står i den texten, när den evigt klara morgon gryr med sol och helgdags frid. Och så står det i kören, när Guds röst till välkomstljude. Är inte det ett hoppfullt budskap, då vet jag inte. Så nu får du vara med om du känner igen den här sången och sjunga med oss. Thank you.
glädjen brusar väldigt ut i sång och harp och spel. Ja, men så är det ju. Så blir vi det här. När vi får sjunga de här sångerna. Att det blir en sån glädjeström inombords. Så är det faktiskt. För vi känner ju att men det är sant. Och det här har vi fått veta. Och därför vill vi att fler ska få veta det också. Nu ska vi få lyssna till de två första bibelorden. Det är Elisabeth och Nomi som ska läsa dem för oss. Första Korinthierbrevet 2, vers 9 och 10. Men vi känner, som skriften säger, vad ögat inte har sett och örat inte hört och människohjärtat inte kunnat ana vad Gud har berett åt dem som älskar honom. Ja. Ty för oss har Gud uppenbarat det genom sin ande. Anden utforskar allt, också djupen i Gud. Filipperbrevet 3, verserna 20 och 21. Men vi har vårt medborgarskap i himlen. Och därifrån väntar vi Herren Jesus Kristus som frälsare. Han ska förvandla vår bräckliga kropp så att den blir lik den kropp han har i sin härlighet. Ty han har makt att lägga allt under sig. Mm. Ja, tack ska ni ha. Det är ju så otroligt när man läser i Guds ord vad Gud har berett åt dem som älskar honom. Tänk att det står inte att det är de som har verkligen jobbat på och de som har försökt att anstränga sig eller gjort någonting speciellt märkvärdigt i den här världen eller har haft resurser. Nej, det står ju han har berett åt dem som älskar honom. Och när vi förstår vad Gud har gjort genom Jesus för oss, då kan man inte annat än älska Gud. Därför man kände en sån nåd som vi har fått uppleva. Och så hörde vi någon vi läste. Vi har vårt medborgarskap i himlen. Tänk vilken förmån. Vi har ju haft det förmånligt som har fått växa upp i en del av världen där man har haft det man har behövt. Mat och kläder och skydd och många gånger har det varit fred långa tider. Men tänk att kunna säga vi har vårt medborgarskap i himlen och därifrån väntar vi Herren Jesus. Det är så stort, så fantastiskt. Och därför vill vi fortsätta att sjunga den här vackra sången Samlingsdagen i glans ska komma. Så vi ser fram emot någonting underbart, inte dystert och svårt, utan vi ser fram emot en fantastisk dag. Och nu sjunger vi den, och känner du igen den så sjung gärna med oss. Thank you.
Varje vers börjar på samma sätt. Det gryr mot dag. Tänk vilken skillnad det är att ha ett sånt hopp. Då uppfyllt blir det hopp som i vår själ vi äger, sjöng vi också. Inte kanske de flesta, men många människor tycker ju att nu är det en jobbig tid, en svår tid, en mörk tid. Och man känner liksom en förtvivlan och vet inte hur ska det bli, hur ska det gå. Tänk att få äga det där hoppet, det gryr mot dag. Det är så stort. Och vi ska bara lyssna nu på tre bibelsammanhang. Det är från samma bok i Bibeln. Det är Ann-Marie och det är Barbro och Ester som ska läsa dem för oss. Då läser jag från första Thessalonikerbrevet 4, verserna 13 och 14. Bröder, vi vill att ni ska veta hur det förhåller sig med dem som har insomnat, så att ni inte sörjer som de andra, de som inte har något hopp. Eftersom vi tror att Jesus har dött och uppstått, så tror vi också att Gud ska föra fram dem som insomnat i Jesus tillsammans med honom. Mm. Och jag fortsätter den 15 och 16 versen. Vi säger er detta enligt ett ord från Herren. Vi som lever och är kvar till Herrens ankomst ska alls icke komma före det insomnade. Ty när en befallning ljuder, en ärkeängels röst och en Guds basun, då ska Herren själv stiga ner från himmelen och först av det som dött i Kristus Jesus uppstå. Och jag fortsätter med 17 och 2 versen i samma brev. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland moln tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Och så ska vi alltid vara hos Herren. Trösta därför varandra med dessa ord. Mm. Tack ska ni ha. Det är så viktigt det här som vi hörde på slutet. Trösta därför varandra med dessa ord. Ibland kanske man har upplevt att just det här bibelsammanhanget har varit lite jobbigt, lite stressande. Man har tänkt, men hur ska det där gå till och hur ska det bli? Men jag tyckte det är så fantastiskt där det står att han ska föra fram oss tillsammans. De som har gått före och vi som är kvar, har lämnats kvar här. Vi ska föras fram tillsammans. Det är så uppmuntrande. Och vi har sjungit någon gång en sång som är så här. Det ska bli ett härligt möte ute i skyn. Oh, hur underbart och stort. Och det får man väl säga att det kommer att bli ett fantastiskt möte i skyn. Ja. När alla dessa som har haft tro på Jesus genom årtusenden. De som först trodde liksom i hoppet om att Messias skulle komma. Och sen då alla människor som har trott när man har fått höra att han kom. Och att han dog på korset och uppstod. Så fantastiskt. Visst är det viktigt att vi tröstar varandra i en tung och svår tid och situation. Då ska vi sjunga en sång som vi har sjungit många gånger. Snart ska Jesus komma hit igen. Och det är vårt hopp och vår tro och vår förtröstan. Sjung med oss om du känner igen den. Thank you.
porten öppen står för dig. Det känns tryggt att få sjunga dig. Nu så ska jag be John Gunnar och Nils Arne läsa på bibelord. Jag ska läsa från Hebreerbrevet 11:8-10. I tron lydde Abraham när han blev kallad att dra ut till det land som han skulle få i arv. Och han begav sig iväg utan att veta vart han skulle komma. I tron levde han som främling i det utlovade landet. Han bodde i tält tillsammans med Isak och Jakob som var medarvingar till samma löfte. Ty han väntade på staden med de fasta grundvalarna, den som Gud hade format och skapat. Ja, då läser jag från Hebreerbrevet 11, verserna 13 till och med 16. I Jesu namn. I tron dog alla dessa utan att ha fått det som var utlovat. Men de såg det i fjärran och hälsade det och bekände sig vara gäster och främlingar på jorden. Det som talar så visar därmed att de söker ett hemland. Om de hade menat det land som de gått utifrån, hade de tillfälle att vända tillbaka dit. Men nu längtade de till ett bättre land, det himmelska. Därför blygs inte Gud för att kallas deras Gud. Ty han har ställt i ordning en stad åt dem. Tack och lov. Det här är ju ett utav de många bibelord som talar om att Gud lovar Abraham, Isak och Jakob ett land redan här. Även om de var medvetna om att de var på genomresa till det himmelska landet. Men det är viktigt, tycker jag, i vår tid att poängtera det här. Att Gud gav dem ett löfte om ett land. Och han ledde Abraham till det här landet. Och sen upprepade han löftet till Abrahams son Isak. Och sedermera till Isaks son Jakob. För de var medarvingar till samma löfte om detta land. Det som hela världen under många år och tusentals år och än idag ropa att det är inte alls så. Det är inte deras land. Men då har man inte läst Bibeln. Och då har man ingen tro på Gud som är mäktig att göra allt vad han vill. För det är så att han har lovat det judiska folket, landet Israel. Men han har också lovat att han har gjort i ordning en stad, det himmelska Jerusalem. Och dit är vi alla, både judar och hedningar, inbjudna att vara med. Om vi vill tacka ja. Och då passar det bra när vi har hört om det här, hur de var gäster och främlingar och pilgrimer. Då passar man att sjunga den här sången, Pilgrim som var väg till fadershuset. Och det hoppas vi att du ska känna också, att du är på väg till det himmelska landet. Oh,
får lyssna till flera bibelord som handlar just om den där stora skaran som ska finnas i himlen inför Guds tron. Och det är Claes och Jan, Per-Åke, Elisabeth och Nomi som läser de här verserna. Ja, då läser jag från Uppenbarelseboken, 7 kapitel, verserna 9 och 10. Därefter såg jag och se en stor skara som ingen kunde räkna av alla folkslag och stammar och länder och språk. Det stod inför tronen och inför lammet, klädda i vita kläder och med ett palmblad i händerna. Och de ropade med hög röst: frälsningen tillhör vår Gud, honom som sitter på tronen och lammet. Och jag ska läsa också från Uppenbarelseboken 7, verserna 11 och 12. Och alla änglar stod runt omkring tronen och kring det äldste, de fyra väsena. Och de föll ner på sina ansikten inför tronen och tillbad Gud och sade: amen, lovet och priset var här, visheten och tacksägelsen, äran, makten och välde tillhör vår Gud i evigheternas evigheter. Amen. Och jag läser verserna 13 och 14. En av de äldste frågade mig: dessa som är klädda i vita kläder, vilka är det och varifrån har de kommit? Jag svarade: min herre, du vet det. Då sade han till mig: dessa är de som kommer ur den stora nöden och de har tvättat sina kläder och gjort den vita i lammets blod. Och jag fortsätter med vers 15 och 16. Därför står de inför Guds tron och tjänar honom dag och natt i hans tempel. Och han som sitter på tronen ska slå upp sitt tabernakel över dem. De ska aldrig mer hungra eller törsta. Inte heller ska solen eller någon annan hetta träffa dem. Mm. Och så var den 17 versen. Ty lammet som står mitt för tronen ska vara deras herde och leda dem till livets vattenkällor, och Gud ska torka bort alla tårar från deras ögon. Tänk vilken beskrivning utav himlen och utav alla som har kommit dit. Alla folkslag, stammar och länder och språk. Tänk, då är det inte någon skillnad. Då har vi alla vårt medborgarskap i himlen. Vårt rätta hemland. Det är så stort. Och vi hör ju hur i bibelorden som jag hör att Gud ska slå upp sitt tabernakel över dem. Alltså han ska... tabernaklet var ju som ett sorts tält som Israels barn hade när de gick igenom öknen på väg till löfteslandet. När de hade varit fångar i trälar i Egypten. Och det var ju att i det där tabernaklet där löftet om Gud. Och tänk att i himlen så ska vi alltid få vara i hans närhet. Och inga tårar, ingen sorg, ingen smärta. Det är så fantastiskt. Och nu ska vi sjunga sången som vi började med, fast vi sjöng bara kören. För det är så viktigt att lyfta fram det. Vi hörde ju det att det stod ett lamm framför tronen. Ett lamm som såg ut som det hade varit slaktat. Och nu sjöng vi den här sången nu, där kören hör hemma. När Jesus stod på Golgata, han evig seger vann. Och ifrån synden och dess makt, han helt befria kan. Det är det som är själva nyckeln. Det är att Jesus stod för oss i vårt ställe. Och därför kan vi få den här rena vita dräkten och komma hem till härlighetens rike som vi ska sjunga om.
Du som känner igen sången, sjung gärna med oss. I Bibeln berättas det om en kvinna som kom till en brunn för att hämta vatten.
hon var, vad ska man säga, en illa ansedd person av andra. Hon hade inte levt ett sånt liv som man tyckte var så speciellt exemplariskt. Så därför valde hon att gå till brunnen när ingen annan var där. Hon gick dit mitt på dagen i solens mesta hetta. När hon kom till brunnen så satt där en man. Och hon tänkte jag ska skynda mig att ösa upp vatten och gå tillbaka till staden. För den där brunnen låg utanför staden. Men den där personen som satt där bad henne om vatten. Och ja, och då sa hon, om du förstod så skulle du be mig om vatten. Och hon blev ju så konfunderad. För hon tänkte, du har ju ingenting att ta upp vatten i den här brunnen heller. Men då sa den här personen som ju var Jesus. Han satt där och vilade sig vid brunnen. Han visste att hon skulle komma dit. Hans lärjungar hade gått in till staden för att köpa mat. Men Jesus satt kvar för en människas skull som inte var ansedd alls. Och när hon sa det där, du har ju ingenting att ta upp vatten med. Hur skulle du kunna ge en vatten? Men då sa Jesus, om du visste så skulle strömmar av levande vatten välla fram ur ditt inre. Om du förstod den gåva som du kan få ta emot. Och hon var så fundersam och tänkte, men hur är det här? Och så sa han, gå och hämta din man. Jag har ingen sån. Nej, du talar sanning, sa hon. För fem män har du haft och den du har, du är inte din man. Och så jag ser att du är en profet, sa hon. Och blev alldeles överrumplad. Och så sa hon, jag vet att när Messias kommer, då ska han säga oss allt. Och då sa Jesus, jag är den som du talar om. Mm. Och då vet du, då blev kvinnan alldeles, det står att hon glömde krukan som hon hade gått ut med för att hämta vatten. Och så sprang hon in i staden. Och när hon mötte folk där som hon i vanliga fall liksom ryggade för att möta. Hon kände ju instinktivt att det här är, de har inga goda tankar om mig. De baktalar mig och de har alla möjliga idéer. Men det var som att det föll ifrån henne totalt. Utan hon bara hade ett ärende. Och så kom och se en man som har sagt med allt. Alltså hon skämdes inte på det sättet, utan det var någonting som hade liksom bara mött henne. Månne han icke är Messias. Och vet du, hennes liksom naturliga och spontana inbjudan gjorde att hon fick med sig stadsborna. De tänkte, det här måste vi ju undersöka. Så de följde med henne. Hon blev den första evangelisten. Och gick före dem och ledde dem ut till brunnen och Jesus satt kvar. Och så började han att tala med dem. Och du vet, de bad att han skulle stanna, och han stannade ett par dagar extra för att berätta om Guds rike. Och när jag läste det här bibelordet, då tänkte jag på den där kvinnan. Och jag tänkte på människorna i stadens sykar. Där det står när Jesus säger, och anden och bruden säger kom. Och för Jesus hade ju liksom gett den här inbjudan till den här kvinnan. Och den som hörde hon säga kom. Ja, det gjorde hon ju. Hon sprang ju och berättade för dem i staden. Att jag mötte en man. Han kanske är Messias. För de väntar ju också. De hade hört det budskapet. Och den som törstar att komma, ja, de törstar ju. Och det blir väckelse i Sykar. Ja, den som vill må ta emot livets vatten för inte.
Och nu är vi ute i samma ärende, vi som är här. Vi vill berätta det vidare och säga, du får komma och ta emot livets vatten, för inte av nåd är gåvan given. Och det ska bli en källa som väller upp i ditt inre med evigt liv. Och vi ska sjunga nu en sång som talar om den här källan. Det står i kören, Jesus kallar dig, kom nu till källan. Kom nu till mig, jag vet att du törstar. Här finns vatten för dig. Lyssna till den här sången, den är så fin. Och om du kan den så får du sjunga med oss. Och framförallt nytt liv och frälsning.
Det är det som är det viktiga. Och därför brukar vi ju alltid i avslutningen av våra sångsamlingar be tillsammans. Det vi kallar för frälsningsbön. Därför vi anser att det är så viktigt att ge den här möjligheten till den som följer med oss på våra sångsamlingar. Att be Jesus kom in i mitt liv, kom in i mitt hjärta. Bli du källan som flödar med friskt levande vatten. Och därför så kan du följa med oss nu. Du kan se bönen på skärmen. Och så kan vi be tillsammans, allesammans på en gång, den här bönen. Gud, nu kommer jag till dig. Jesus, jag tror att du är Guds son och att du dog och uppstod för mig. Förlåt mig alla mina synder. Nu öppnar jag mitt hjärta och tar emot dig som min Herre och Frälsare. Tack Fader i himlen för att jag nu är ditt barn. Amen. Om du bad tillsammans med oss i den här bönen, då är du ett Guds barn nu. Det är inte svårare, det är inte krångligare. Hon gjorde ingen förändring på det sättet där hon stod och lovade sig och så ska jag göra nu. Hon trodde och tog emot. Och det får vi också göra och uppleva att det blir en förändring. Och om du har någon du kan berätta det här för, så gör det, för att det ger en glädje också i hjärtat. Och har vi en församling du kan söka upp för att få stöd och hjälp, så gör det. Det är väldigt viktigt med gemenskap. Och har du ingen sådär som du känner att jag vet inte riktigt vem jag ska vända mig till, får du skriva till oss. Vi har en mailadress som du ser på skärmen. kontakt@segertornet.se. Och så har vi några sidor som du kan besöka. En som är ett blogg och en som är ett sjung med. Och båda slutar på segertornet.se. Om du går in där så ska du också hitta saker som kan bli dig till stöd och hjälp. Och du får gärna skriva till oss som sagt. Vi ska se om vi har två sidor till vi kan tipsa på. En som heter befria.nu och en som heter jesus.se. Och där kan man också hitta många fina livsberättelser som är uppmuntrande att se hur människor i olika situationer har mött Jesus. Men vi önskar framförallt dig Guds välsignelse. Det här är det bästa beslut du har tagit i ditt liv. Och det kommer att föra dig ända hem till himlen. Och nu ska vi sjunga just den här sången Jesus har berett en himmel. Snart ska alla frälsta resa hem. Känner vi ändå så sjung med oss. Thank you.
Och Guds välsignelse till oss alla. Tack så mycket.